Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. Det ser lite konstigt ut, det ser lite kaotiskt ut förstås här. Men det är när jag tittar på, återigen, jag har gjort en sån här video förut, när jag tittar på när jag spelade i bronsrank. Det här är dock ett quick play game. Ni ser att min level är väldigt låg här. Och min facecam döljer facecamen. Ja, man ser mig lite grann där. Men jag spelar Ana, Walter är med, hör och häpna, och spelar Reinhardt. Men det är sak samma. Men vi ska kolla på min Ana i alla fall när jag precis hade börjat spela Ana. Och jag tror det kommer se riktigt, riktigt illa ut. Jag vet inte, men jag tror det. Så vi drar igång videon och ser vad som händer här. Ja, det är det jag tänker. Jag tror inte att jättemånga av som ni var inne. Nej, jag tror inte. Du vet, han, vi har sniper, du vet. Han drog in honom. Vad heter han? Han, grisen. Rodar. Ja, och sen okay. Så sköt jag, tacklade jag iväg honom. Det jag tänkte säga var att jag tror inte så många av våra tittare spelar Ana, för man möter knappt Ana, så det är väl en... Ska jag vinna en sniperduell? Ja, ska jag vinna en sniperduell, säger jag. Det kommer jag definitivt inte. Jag kollar. Ska jag vinna en sniperduell? Jag ska bara säga att du är dålig. Bad heal, bad heal! Jag healar Walter i alla fall. Och en grej som jag kommer ihåg från den här tiden var att min datamus jag hade... Min datamus som jag hade på den här tiden var... riktigt, riktigt dålig. Den sjöng på sista versen. Och jag hade precis börjat spela Ana och tyckte hon var rolig. Men jag var liksom, jag hade inga ambitioner egentligen att bli bra med henne. Eller vad man ska säga. Jag spelade bara för att jag tyckte det var kul. Och grejen var att min right-click på musen funkar typ inte. Så därför kunde jag inte scopa in. Vilket borde betyda att Adrian spelar inte den här hjälten tills du har skaffat en ny mus. Men... hej, jag gjorde det ändå. Så jag kunde typ bara skjuta primary fire. Alltså, utan att skopa in. Skjuta igenom Reinhardt själv med den där. Alltså, kompis Reinhardt. Ja. Det är coolt. Det ska är coolt. Klutschlip. Nu stupade våran... Walter! Har vi Nano där då? Boost. Du, jag tror jag träffade dig med heal game, va? Ja, du gjorde det. Men... Där. Åh! Oh. Kolla killfeeden, hur weird den ser ut. Kolla killfeeden. Det här var inte igår, alltså. Åh, jag tog aldrig slipdarten! Skills. Det är svårt att tänka på att ens egen skärm inte syns. Så jag ska försöka vara tystare. Ja, men du, jag gillar din rock'n'roll-stil. Du kör med... Alltså, kolla, riktigt feta... feta heals där. Spel, när vi snackade om din spelstil för Gears of War. Den är ju ganska rock'n'roll. Den är ju... Jag vet inte hur mycket det hörs, men Walters spelstil i alla spelarna har spelat. Det är verkligen... Det är rock'n'roll hela tiden. Det är gasen i botten. Så han är den vildaste Reinhardten. Han spelar inte så mycket Overwatch, men han gjorde det back in the days. Varför använde jag aldrig min ult för, till exempel? Nu typ insåg jag att jag hade ett nano. Oj, han är utsatt för lite smärta där. Nej, den rakt i väggen! Oh my god. Vad tror du, den där slipen hade ju varit bra att slipa en McCree som bara stod rakt upp och ner. Kolla. Där vaskade jag min slip. Det hade ju varit väldigt enkel slip att sätta. Väldigt enkel slip att sätta. Old school Symmetra också. Det var du som kom på det, Andreas. McCreeen används än idag av... Där är en slip. Det var bra. Åh, tacklingen av Walter! Det där är ju ett problem för sig Ana. Jag liksom sövde ner honom, Winston, i ulten. Men de andra ville skjuta på honom för de ville ha en elimination. Så det är kul att jag gnäller på massa problem med Ana. När... Ja, jag vet inte. Mycket tack vare dig, Adrian. Undrar hur mycket, vad heter det, aimet... Ja, vi fick bort deras turret. Ja, tack. Jag vet, nu lät som Andreas gav mig en komplimang, jag hörde inte vad så. Men det, alltså, undrar hur dåligt aim jag hade då på den tiden, om man bara kunde så här möta sig själv i någon typ av aim. Det som man använder i sista teleportsåsen, Walter. Vadå, kostar det? Om man har 6 stycken, tror jag? Jaha, det måste ha ändrat sen jag spelade på det. Jag tror det var så här konstant. Yeah. Jag tror man har liksom, det är uppsatt så att en... Man har varsin liksom, i teorin då, tror jag. Kan alltså, det fel som helst, så har jag det, det är en turret där uppe som är dryg. Åh, klutsch! Big snipes! Åh, nej. Jag skulle ha stått bakom din skulder. Lite grann, kanske. Lite grann. Jag hoppade ner nu, så det är bra. Jag ska försöka spectate. Jag har ju inga skulder.
Ja, Nano. Finns det någon lead i er? Du. Så kommer jag med min ult och... Ja, du, kan du hela mig först? Ja, men jag är långt ifrån. Nej, Walter stupade. Det var ju Big Nano incoming. Vi ska gå in på punkten nu. Men han ska... Big... Nej, de tog ju punkten. Jag kommer dö här. Nej, kolla Huge, jag antar att det var Death Blossom. Det ser man inte i killfeeden, men Reapen gick lös. Varför hade de sån killfeed? Den här killfeeden ger typ minimal information verkligen. Jag sticker därifrån, jag kan inte slåss mot en diva. Jag tänker chadcha in. Jag ska ta en öl här. Diva var så extremt underskattad förut. Diva. Och nu så har de blivit så beast. Ja, alltså Diva är en av de roligaste karaktärerna, bara sett till så här voice lines och så. Jag tycker det var kul att lyssna på mig själv. För att jag menar, level, vad är det, 98? Jag har ju ingen koll egentligen på någonting. Varför? Oh, jag kunde ha lagt nano på Walter där. Fast den här nanoboosten healar vi ju inte heller. Men jag har två heroes som jag liksom vet att jag kommer tycka om när jag testar dem. Eller tänker mig att jag gör det. Det är Diva och Lucio. De har jag faktiskt inte kört. Jag level 98 men jag har inte ens spelat Diva eller Lucio. Jag har inte ens testat dem än. Oh my god. Nano, nu! Jag ska spectata dig, Walter. Okej. Ja, men vad trodde... Alltså, det fanns ju inget heals överhuvudtaget. Han stod ju där med en enorm hitbox och lämnade att dö. Teleport. Du tog sig sin ägd. Så ägd. Jag förtjänade det. Okej, vad har vi då? Men jag vill inte spela den här karaktären. Jag vill spela min kökning. Walter vill spela Reaper, men... Ja, den upptar. Kan du inte skriva till Reaper och fråga om du får... Kör en whisper till honom och fråga om du kan... Can you please? Can you please? Gamla Symmetra, alltså. Det är lite kul faktiskt att kolla tillbaka för att man ser att det har hänt grejer i spelet. Killfeeden är ju typ det mest uppenbara. Att de har ändrat på den. Men också så här, som reworken på Symmetra... Och skulle man se från Reapens point of view så skulle man ju se de här bollarna i marken som man plockade upp och fick HP av istället för lifestealen. Så det har ju verkligen ändrats det här spelet. Hon vaknar ju dirr. Och vad konstigt det såg ut att se hennes, divan pushar fram, inget HP överhuvudtaget. Rakt in i turret nest. Hila Walter, snälla Adrian, hila. Sniper siktar mot mig. Han kommer nog sikta på dig. Nej. Du är Walter. Sniper fokuserar mig så. Ja, jag dog. Andreas, vad tror du om våra möjligheter att stoppa den här payloaden? Snorstora, va? Jag tror att ni kan ta den för det är där hörnet om någon snorstora möjligheter att stoppa payloaden. Ja, jag är inte säker på att vem hintar du till eller jag hintar till den. Jag vet inte om han är bra eller dålig, jag ville bara att du skulle få spela Reaper. Det är min Majin. Du definitivt ni kan stoppa dem här. Ja, det tror jag. Jag fick Naden käkat. Vem hade kunnat tro att han Defense Matrix ut och allting? Och jag bara suttar in Naden. Nej, Ulf på soldaten. Inte I got you in my sight. Ja, precis. Sikta in där så kanske du sätter något skott. Jag försöker bara heala det där inne. Det är det alla snusgubbar med kameror och säger när hon... Och det var det högsta biten jag sett. Han flög, han var typ över... Vad heter det? Det här huset de har healthpacket i. Där under mig. Han var över det huset. Det är så konstigt grej. Fast det är så drygt, att man vill döda två när man dödar en. Pusha tillbaka den där nu då. Ja, jag ska döda rätt igen. Det gör vi rätt igen. Där. Nej, vänta. Har vi en tracer uppe i världen? Den där åker väl tillbaka oavsett liksom. Så vi behöver inte stå och hålla på den. Nej, hon sover. Så nöjd också. Hon sover. I alla fall fler. Någon gång kollade jag förut på en gammal video där jag spelade Ana för första gången. Då satt jag ju aldrig någon sleep touch. Så att jag har ju ändå övat lite grann här. Men det är ju fortfarande lite jobbigt att titta på. Kittlades den? Ja, det är kittlades. När jag var med på stream hos UFO och Kimmy så snackade vi om det. Undrar hur det känns att bli healad av Mercy. Kimmy hade en teori om att man blir varm i kroppen. Och den sleepen var snygg. Ska den här sova där? Jag nejdade Reaper i nacken. Det där var typ första snygga slipen. Bionic Grenade låter ju så häftigt. Bionicles på en mindre än om. Alltså jag älskar att slipa den där divan tydligen. Jag har ingen respekt för Defense Matrix eller någonting. Jag bara slungar iväg slipsen. Kan du
inte, jag tror jag inte. Jag tycker att det är... Första gången jag använder Mejli också. Nanoboosta Valter någon jävla gång. Nanoboosta Valter någon jäkla gång. Nanoboosta Valter! Nanoboosta Valter, snälla, snälla! He's popping off, he's popping fucking off! Hjälp honom! Visa var det gott. Nej, Valter kommer dö! Åh, jag borde ha nanoboosta Valter. Jag borde ha healat honom. Jag borde ha gjort någonting. Jag borde ha satt de där skotten. Alltså Diva, du är så trött Diva. Det är ju en female version av The Hustler. Åh nej, hon hade ner honom. Oh my god. Vilken sekvens Divan har ner Roadhoggen och Walter kommer att verkligen styrkekrama ner. Ja men jag tycker det, för Divan har dödat mig och du vet jag är helt matchavgörande. Jag är helt matchavgörande. Om vi vinner det så är det mycket på grund av dig. Ah, nah, nah, soldier. Nah, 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 nah. Ja, vi ska kolla klart här. Ska se om det är det något mer. Nej, jag tror det är inget mer efter det där. Men det, alltså, det är lite jobbigt att titta på det för att det ser så stelt ut. Eller för, alltså, så här, det såg mycket bättre ut än vad jag hade trott att det skulle göra. Jag trodde det skulle se mycket värre ut. Men det är liksom... Jag brukar ändå spela henne så att jag liksom... Det har ju hänt lite grejer med hur jag använder Ana. Eller hur jag spelar. Och vissa beslut som att bara sutta nades och sleep darts rakt in mot ett potentiellt defense matrix. Det är ju livsfarligt ju. De sakerna kan man ju vilja ha kvar. Istället för att slänga bort dem i tomma intet. Och så många gånger Walter var crit liksom. Där jag kunde ha tittat på andra grejer. Jag vet inte vad jag gjorde. Men det var väldigt kul att titta och få och spola tillbaka bandet. För det var ju verkligen vad vi gjorde. Killfeeden såg annorlunda ut. Symmetra arbetade helt annorlunda. Och så, alltså så här, hennes kit var delvis annorlunda. Och men hennes primary fire var också annorlunda. Vid något tillfälle så såg man den där krokiga målsökande strålen som var så frustrerande. Som hastigast liksom när hon sprang runt och sköt med den. Så att det var ju tillbakablick som ett duga. Det var väldigt roligt. Och ni får jättegärna kommentera om ni vill att jag gör några liknande videos där jag, för jag tror jag har någon gameplay som är typ så här en av mina absolut första matcher när jag spelar Saria på Ilios eller något sånt, som jag skulle kunna gräva fram. Det skulle också vara väldigt kul att titta på. Men med det sagt, det här var allt för den här videon. Jag älskar att göra lite sådana här kolla tillbaka på gamla gameplays. Så syns vi snart igen i en annan video. Doodles!